Det är morgon i havsstaden. Alla plockar ihop sig och går ut. En del har skor, en del har stövlar. Ingen är lik den andra. Staden nära havet. Dyningarnas sus blandar sig med ljudet av människornas. I havsstaden är måsarna snabba. De flyger fram till folk och tar deras saker. Ibland tar de mackor, ibland tar de mössor, ibland tar de korvar, ibland tar de små kossor av plast. I havsstaden finns det vackra platser. Det är ängar med mycket blommor och kullar med mycket blommor och stenhästar och blommor. Marken är gjord av jord och träden är gjorda av träd bara. Alla de som bott här, säkert en miljon, känner inför platsen som var. Hemma hos mormor på campingen kan man äta godis och pizza och kolla på film. Staden är hemma för alla. Det finns husvagnar och träd. Och det finns runda kakor med prickar. Det har blivit storm i havsstaden. Regnet drippar och droppar som bollar. På tågperrongen in i stan träffar Sandra sin blivande pojkvän. Nu har det blivit vinter. Rutschkanorna är hala, man bara flyger ner. 300 kilometer i timmen tar det. Annars händer inget. Ingen lever. Inte ens en fågel. Inte ens du lever på vintern. Det är bara massor av vind och massor av vatten. Och inne i husen sitter alla och väntar. Och väntar. Och väntar.